Veckans Sparpodd gästas av Jan Leopoldsson och Jonas Myrdal från Ekobrottsmyndigheten. De har båda skrivit boken Aktiefusk och det är temat för podden. Vi går igenom de vanligaste aktiefusken och sen framför allt hur håller man sig på rätt sida lagsnöret? Allt det här och mycket mer tar vi och reder ut nu. Kör vi igång! Jag säger hjärtligt välkomna till Sparpodden ny vecka. Denna gång gästas jag av Jan och Jonas från Ekobrottsmyndigheten, EBM. Välkomna hit. Tacka, Tack så mycket. Tacka, tacka. Jag är lite nervös. Det är inte ofta ni är ute på besök hos banker <laughs> om det inte är tänker jag. Nej, Nej det stämmer faktiskt. Jag här... borde vara nervös. Mm. Jag borde kanske vara nervös. Ja, ja. Ja. Vi ska ju prata aktiefusk, ja. och, och inte min aktiefusk. för jag har inga aktiefusk. Men Vi ska ja. prata om aktiefusk i största allmänhet. För Ni har ju skrivit en bok. Den här skrev ni ju... I höstas, eller ni har säkert skrivit under hela mm. året 2021. Mm. Mm. Ja, precis. Så kan man säga. Och där går ni ju igenom många av de aktiefusk som sker. Och, och jag tänker så här, eh, Aktiehandel är populärt idag. Många av lyssnarna på Sparpodden eh, är, ju, är ju liksom aktiva aktiehandlare. Det är bra för dem att veta vad får man göra? Mm. Vad får man inte göra Var går gränsen? Var går är gränsen? gränsen? Mm. Och, och Är den enkel att definiera, gränsen? Mm. Nej, det, den är inte enkel att definiera. Principerna är hyggligt enkla att definiera, och då är man en bra uh, bit på spåren. Men, men uh, exakt i detalj är väldigt svårt att säga på rak arm mm. i förväg. utan Man måste bedöma varje ja. case för sig. Så ja. kan man men, så. men det finns några faktiskt ledtrådar, ledstjärnor. Om man har dem i huvudet, så kommer det gå bra för en. Faktiskt. Ja. Då ska vi försöka hitta de där de ledstjärnorna. Så att man håller sig på rätt sida av rättsnöret. Men innan vi går in på det, jag tänker att vi kan ta lite bakgrund och sådär. där. Eh, Jan, när, och, ni båda jobbar ju på EBM. Mm. Så här, vad jobbar ni med till vardags? Mm. Vad är ja, det vi, vi jobbar ju på Finansmarknadskammaren. och Det är ju en särskild kammare som inrättades 2012 som bara är koncentrerad på börsbrott, på börsfusk, helt enkelt. Okay. Så Det är egentligen bara tre typer av eh, brott som vi sysslar med. Då, eh, och Det är ju då marknadsmanipulation, det är insiderbrott och det är svindleri. Då då. Eh, så, och det är det enda, så att vi, vi är helt fokuserade på ja. börsbrott. Mm. Det är det enda, men, men det är ganska mycket ändå? Eller? Ja, det är väldigt mycket. Och Man ska ju tänka också, vi har ju flera marknader i, i Sverige, Nasdaq och Spotlight, och First North och NGM. Och det är väldigt mycket nynoteringar och det är väldigt många som handlar på börsen. Det är 2,5 miljoner svenskar som har aktier till exempel. Ja. Mm. Men, men alla hamnar inte hos ser, hoppas jag? Nej, det gör de Nej. inte. Nej. Nej, Men en del. Men, ja. liksom, jag vet inte hur mycket ni kan säga sådär, men är det... Eh, är, är det väldigt mycket? Alltså, är det mycket aktiefusk? Eh, det beror på. Liksom, I ja, det, generella, eller i nominella tal eller i relativa tal? Ja, tal. Ja, det, det beror på vilken kontext man, man eh, så att säga, menar. Men, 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 men det som vi ser med våra samarbetspartners som är ju då, eh, först och främst marknadsplatserna då, då, och mm. Finansinspektionen men även då bankerna vid smån som är skyldiga att ha en övervakning, till exempel som Nordnet eh, så får vi i alla fall... Finansinspektionen får i alla fall in några hundra anmälningar per år så att säga, när det gäller brott och marknadsmanipulationer. Och en del av de som är allvarliga skickas till oss. Just det. Just det. Och vi har väl kanske... Vad har vi i snitt? Så att vi har, på manipulationer, kanske vi har 10-15... 10, 10, mellan 10 och 20 avgöranden om år, året. Antingen domar också strafföreläggande, som är en förenklad form av domar. Och insedda brott är det väl lite mindre, det kanske är 5-10 domar mm. om året ungefär. Ja. Ungefär lika många åtal. Så det är klart, alltså ska man det är klart man att det är, det, är, det, är, det, är, det är givet att det finns ett rätt stort mörkertal. Så kan man ja. Säga. Ja, alltså, Sen alltså, ska man veta oh, också att ja. Finansinspektionen tar ju en hel del också numera. Det ja. har ju blivit en lagändring, så de tar ju de som är mindre allvarliga. Mm. Eh, och, och där jobbar ju de med sanktionsavgifter då, där de har ett antal beslut och, och ibland även domar. Då. Just det. det finns mycket jag vill hugga på. här. Mm. Jag kommer att delvis under samtalet blottlägga min juridiska okunskap, kanske sådär, så jag kommer att ställa lite mer frågor. Jag tror att Det kan vara bra för lyssnarna också, mm. för att det är inte alltid rätt att veta. vad allting exakt betyder. allting men, men skulle vi kunna börja någonstans och att försöka förklara för lyssnarna? Vad, vad gör EBM, Ekobrottsmyndigheten? Vad gör Finansinspektionen, Vad gör mm. Finanspolisen? Alla de här myndigheterna och myndighetsorganisationerna, ja, det, kan vi reda, vi reda. det kan vi reda ut. Just det. Just det. Ja. EBM, det, det är kanske är ja, ja. Eh, Jo, ja. men vad, vad, vad EBM gör? EBM är ju en ä, åklagarmyndighet, men ä, där det sitter ändå ä, andra yrkesgrupper. Det är ju inte bara åklagare, utan det är ju poliser som jobbar där. Det är revisorer. Det är folk från marknaden. Sen på Finansmarknadskammaren så har vi ju då specialister som har varit ute på marknaden och jobbat som marknadsövervakare, till exempel. Då. Och Vår uppgift det är ju att utreda om någonting är brottsligt. Och Sen har vi kommit fram till att någonting är brottsligt, att leta bevis och sedan, då att om det finns tillräckligt mycket bevis så åtalar ju vi och då då. skickar in en ställningsansökan till domstolen. Eller har vi ett kan vi också göra ett strafföreläggande. Det liksom blir en åklagardom då, då man slipper en rättegång. Mm. Just det. Och, och EBM är ju som sagt en särskild myndighet som hanterar ekonomisk brottslighet, som är specialiserad på ekonomisk brottslighet, till skillnad då från Åklagarmyndigheten, som, som hanterar övriga brott, kan man säga. Ja. Och den där gränslinjen är, är ju kanske inte alltid solklar. Om det är, Sms-bedrägerier hamnar det hos åklagarmyndigheten och inte hos oss, men är det lite mera dignitet lite allvarligare typer av ekonomisk brottslighet så hanteras det av EBM. Ja. Och det kan ju vara skattebrott, bokföringsbrott och olika typer av borgenärsbrott och så vidare. Men sen har vi vår lilla kammare då, som bara jobbar ja. med de här tre brotten som John nämnde. Ja. Finansmarknadskammaren, och det är alldeles riktigt vad Jonas säger. Finansinspektionen, de är ju den myndigheten som är tillsynsmyndighet för hela finansmarknaden och har hand om så att säga, lagstiftningen och att den tillämpas på det sätt som det är tänkt att det ska tillämpas. Finansinspektionen har ju två roller. Dels att se till att finansmarknaden fungerar, så att säga, själva systemet men även en tillsynsverksamhet, då, då, att man följer lagar och regler av finansmarknadsaktörer. Och när det gäller förhållande till EBM och Finansmarknadskammaren så är det ju så att finans... Eh, Eh, Finansinspektionen har ju en skyldighet att om det är en brottsmisstanke att anmäla den. Om de anser att det gör bedömning att det är fråga om ett brott som har skett på börsen på, eh, så är de skyldiga att eh, anmäla det då då till eh, finansmarknadskammaren, PK och Brottsmyndigheten. Och vi har ju samarbete med eh, Finansinspektionen. Eh, Just och det. Och, ja. Någonstans om... Ja. Nu gör jag mig ett försök ja. att sammanfatta. om jag klarar av det. Men Finansinspektionen de har en mer övervakande roll. Liksom ser till Över att hela finansmarknaden, ja. liksom, allting hänger ihop och, och funkar och eh, ger tillstånd till banker att bedriva sin verksamhet och se till att ha kontakt med Nasdaq så att handeln funkar. Mm. Och sen När någonting går fel, mm. är det någonting enkelt, som en enpetare kanske Just det. kanske de kan Just avgöra det bra. redan ja, där. Ja. Ja. Men är det någonting svårare, så skickas det vidare till gärningsmannen? Ja. Ja, alltså, exakt. Att säga. exakt. Mm. Precis. Så det, mm. det man kan möjligen lägga till, det är då att bankerna eller, eller mäklarfirmerna ja. har ju då en skyldighet att anmäla om ja. de misstänker att det har förekommit marknadsmanipulation eller insiderbrott. Då är de skyldiga att anmäla till, till Finansinspektionen. Mm. Att det är liksom en kedja där, att marknaden anmäler till Finansinspektionen, ja. som gör sin e prövning på egen hand och bedömer om det, om det är grovt, eller så att säga allvarligare brottslighet eller inte. Uh, och Tycker de att det är allvarligare, uh, då skickar de det vidare till, till oss. Då. Ja. Och okay. Om de hanterar det själva, det kan vi ju nämna också, och det kanske många känner till, så blir det ett annat förfarande. En, en, en enkel enpetare till exempel, då blir det ju något som heter ett administrativt förfarande och då kan man råka ut för sanktionsavgifter, en form av böter kan man säga. Just det. så Då är det inte ett brott, men däremot kan man få böter istället och det är då hanteras av Finansinspektionen. Och de kan vara ganska häftiga de där böterna. Jag tänker att vi ska hugga ja. lite i det för, för det har ändå varit en debatt. Mm. Uh, bara ja. för att klarlägga det du säger Jonas. Uh, alla banker, ja Nordnet ja. inklusive, har ju sin ja. egen marknadsövervakning. Mm. Nasdaq, och NGM, Spotlight har sin marknadsövervakning. Finansinspektionen de sitter också och övervakar marknaden. Så att Det är, ju, det är ju ganska många aktörer som just det. ser just det. till att liksom försöka ha koll på handeln. Eh, om det är avvikelser, mm. rapportera sånt vidare. Just det. Och Där har ju vi ett samarbete ja. och ett utbyte och träffas och så. för att just eh, se till att bekämpningen fungerar så effektivt som möjligt. Ja. Mm. Men eh, på då Finansinspektionens sanktioner, mm. eller böter om mm. man så vill varför skulle du uttrycka att den är ganska häftig? Jo, men det är det, för, för att då jämför jag med normal kontext i, i Sverige, när man får böter för eh, om, om man till exempel om man, om man bygger någonting i svart, eh, någon byggnad eller om man, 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 man snattar någonting eller någonting sådant, man skäller någonting sådär så kan man också få böter. Så att, eh, i, I svenska kontexten så är det ganska ovanligt med eh, de här höga böterna. Och, eh, Gör du skyldig till äm, några stycken enpetare så kan du bli skyldig att betala en ä, 70 000–100 000. Ja. I, i sanktionsavgift, eh, som, som Finansinspektionen beslutar om. Då. Och, och I vissa fall kan de komma fram till att vinsten kanske var bara nån tusenlapp eller någonting sånt, och ändå landar sanktionerna som säger Ja, Vinsten kanske är inte egentligen någonting. Och för, för att När det gäller marknadsmanipulation ska man ändå komma ihåg att det är väldigt svårt att räkna ut vad vinsten är, och det är egentligen inte syftet heller. Därför att, vad, vad, med att, med att bekämpa marknadsmanipulation det gör man ju för att man vill inte ha någon påverkan på själva handeln. Eh, man vill inte ha någon marknadspåverkan, så det är ju inte liksom att, att någon gör en vinst som man är ute efter, utan man vill ju att eh, marknaden ska vara hyggligt ren och att det inte ska vara någon fusk. så att det, det är ju syftet, så att säga. Och, och vi kommer kanske klargöra det lite mer sen, men, men varför är då de här sanktionsavgifterna så höga? Nu kanske jag skulle ställa frågan till Finansinspektionen, men... Ja, ja vi, vi tar det också. Det, ja. Ja, men, <laughs> Alltså, ja, den är svår att besvara på. Nej, då, men, men, men äh, man, man får ta sin utgångspunkt i ja. regelverket. Och det är ju ett, äh, en EU-förordning, ja. ett regelverk från EU som anger ramarna ungefär, var, var den här sanktionsavgiften ska landa. Och det finns ett intervall, och, då, och jag tror att det är för privatpersoner är upp till 50 miljoner kronor. Och så finns det massa olika param parametrar som man ska ta hänsyn till. Men är lite bunden av de där... Utgångspunkten är då att, att avgifterna blir rätt höga på grund av, av det här regelverket. Sen är det klart att Finansinspektionen ska göra sin egen bedömning. Men, men då har man prövat sig fram lite. Grann och grann Inledningsvis satt man ännu högre sanktionsavgifter. Det blev ju en hel del kritik. och lite uppmärksamhet i media. Sen har man dragit ner dem lite. Grann och grann Nu har man fått ett avgörande från Högsta domstolen för, för hösten 2020 där man har faktiskt bekräftat Finansinspektionens uppfattning och sagt att ja, men i normalfallet ska det nog ligga på, på 70 000 någonting. Och det kan vara ett intervall mellan 40 000 och 130 000, har för att de har sagt, för, för ett normalt ringa agerande, så att säga. Så att då har man, har man hamnat där. Sen är det, kan det nog det där är ju inte hugget i sten egentligen, och inte någon självklarhet. Och jag tror att de svenska nivåerna ligger nog högre än vad man haft i, övrigt, i övriga Europa. Så att det är nog många som tycker att de är väl höga, och jämför man som sagt med, med hur det ser ut för övrig brottslighet av ringa karaktär, så är de ju onekligen rätt så höga. Rätt eller fel? Ja, och det ska inte vi avgöra i det här Nej. samtalet. Men, men det är jätteintressant att du delar, och det var just det jag tänkte komma in på. att. Uh, nu utgår jag lite från uh, en bra sammanställning som Affärsvärlden gjorde uh, under fjolåret, men där visade det ju sig att Finansinspektionen, Sverige är ju det land i Europa där det har delat ut flest och högst uh, belopp totalt sett. Så att, säga. Så att Sverige sticker ju ut. Ja. Sen aktiehandel är aktiehandel jättepopulärt här i Sverige. Mm. Så Det kanske kan förklara det delvis. Men det är ändå ganska många som känner att det är lite väl magstarkt. Mm. Ja, I många fall kanske det inte ens var, det, det är ju inte avsiktligen, utan det kan ju vara bara Tyvärr kanske av misstag. Mm. Inte i alla fall givetvis. I många fall kanske det kan vara avsiktligen att försöka igenpeta eller manipulera. Men, men det kan ändå kännas ganska magstarkt att jag gjorde lite snabba enkla aktieaffärer och så fick jag 100 000 i böter. Mm. Mm. Då blir man ju väldigt avskräckt. Mm. Är, är det ett syfte att försöka skicka en signal? att Ja, det är ju det. Och det ska ju liksom vara avskräckande. Det är ju en viktig parameter när det gäller sanktionsavgifterna. Sen är ju min erfarenhet, jag har hållit på med det här många år och min erfarenhet det är nog ändå att de alla flesta börjar fundera nog. Är det här riktigt okej? Okay? Får jag verkligen göra på det här viset? Får jag hålla på peta upp kursen 5, 10, 20 procent med hjälp av en aktie. Är det här verkligen okej okay att göra på det här viset? Att jag själv bestämmer kursen? Och de flesta de genomför ju det ändå. De tar ju inte kontakt med sin bank, till exempel Nordnet, och frågar får de verkligen göra så här. Va? Och det ser jag en liten indikation på att många, faktiskt tror jag, faktiskt funderar på att är det här verkligen okej. Okay? Men väljer ändå att, att göra det hela, så att säga. Det. Eh, sen, sen tror jag ju det att eh, det är ju ganska bra. Alla vinner ju faktiskt på att man försöker ha nolltolerans, att man försökte ha rent på marknaden. Alla vinner på att vi kan lita på de kurserna jag ser på displayen, de stämmer. De volymerna, eh, de stämmer som jag ser. Det vinner liksom alla på. Det, och, och det där måste man hålla hårt på. Risken med att man ägnar sig för mycket åt det här med enpetare, det är ju det att man inte tittar på andra former av manipulationer, där de kanske är lite mer avancerade. Så att säga. Men, men de landar väl på ert bord i sådana fall? Ja, men de måste upptäckas ja. också. Ja, just det. Ja. Ja. Mm. Ja, men Jag håller med. Alltså, det är ju mm. klart att det ska vara nolltolerans mm. mot eh, fuffens, eller liksom manipulationer mm. eller att mm. man försöker driva kursen mm. Uh, och, och Enpetare är ju en sån, uh, en, en sån grej. Den, den måste väl vara, ur ett historisk kontext mm. måste väl enpetare vara ett ganska nytt fenomen? Eller? Ja, äh, egentligen är ju hela, hela brottsligheten, eller hela företeelsen marknadsmanipulation, <hör> hyggligt äh, ny brottslighet, nytt fenomen. I vart fall har man börjat jag, fick man upp ögonen för det ganska sent. Det vi, vi har ju egentligen bara hållit på i, i kanske 20 år. första tio åren från sekelskiftet från var, var ganska låg aktivitet egentligen på, på, på EBM och, på, och även på marknadsplatserna. Det var ju inte så många fall, så att det har det skett en rätt snabb utveckling de sista fem, tio åren egentligen. Ja. Uh, men enpetarna alltså de, de dök ju upp egentligen när, när börserna slutade med uh, småorderböcker. För för då, då helt plötsligt, tidigare kunde man inte påverka kursen med, med låga volymer, utan då fick man handla till, till det priset som var senast betalt. Man, Sen när, man man bort, ja, och, ja. när man tog bort uh, aktieposterna på, på, ett halvt bas, eller på ett tiondels basbelopp, 4-5 tusen, Uh, då möjliggjorde man ju den här handeln med, med, med att peta upp kurser med små volymer. Så det var då det dök upp. Det kanske var 2007 eller något sånt där. Mm. Så att, uh, sen dess har vi, har vi haft enpetarna kan man säga. Men, men Jonas, ja. men sen är det ju som du brukar tala om, ja. det är den tekniska revolutionen också. Ja. Att att förr hade man ju inte sin smartphone i handen när man kunde lägga en order varifrån som helst på badstranden och så. Uh, men det har vi ju nu. Det är allting är ju så lättillgängligt och det är ju bara ett klick. Ja, så är Förr var ja. man ju tvungen att gå in på bankkontoret ja. alltså, och rent fysiskt. Man få aktiebrev ja. och så. Ja. Alltså. ja, precis. Men du, jag skulle lägga till en mm. sak angående enpetarna, att man tycker att, att det är väl saftigt och, och för hårda böter och sånt där och att man kanske inte vet vad man håller på med. Dels så delar jag Jans uppfattning där att när vi tittar på, på olika case, och även Finansinspektionen, så, så är vi ju alltid säkra på att det finns en, en en avsikt att påverka, att man faktiskt vet att nu ska jag peta upp kursen för att kunna sälja dyrare. Ja. Uh, till exempel. Men, men, det är en sak. Uh, däremot är det så att, att uh, alla vet ju inte att, att, att det är olagligt, kanske. Alla, man kanske misstänker det, men struntar i och, och, och kolla upp det. och Man kanske inte förstår att jag är gör här, så kan jag få en, en sanktionsavgift på 100 000. Uh, Där finns det mycket att göra. Och, och där har, men det har ju nu uh, rättats till, tror jag, till i hög grad. Nu vet ju folk om att gör man det här, då kan man åka på de här reella böterna. Nej, men så är det. Sanktionerna, det skrivs ju om dem, det är ju, utbildar ju fler. Vi gör sådana här insatser, vi nätmäklare försöker utbilda och inspirera också. Samtidigt så vill man ju attrahera kunder. Så att, liksom så. Men det jag skulle komma till var, är det ett krav att det måste vara en avsikt att försöka manipulera för att få sanktionen? Alltså, ah, e egentligen inte. Uh, man en, kan få, för att det ska vara ett brott, så ja. måste det finnas ett uppsåt. Ja. En avsikt. Uh, en avsikt. Mm. Men, men uh, Man kan göra det av oaktsamhet och då kan man få en sanktionsavgift av Finansinspektionen. Okay. Yeah. Men, men egentligen, det, det är väl ganska sällsynt att, att, man, gör, att man manipulerar av oaktsamhet. Ja. Då, då, det oaktsamheten, då, om man nu kallar det för det mm handlar då mer om man är, att man inte fattar att det är, förbud, det är förbjudet. Däremot att ha, har man ju avsikt i själva agerandet, och det är det som är avgörande när man bedömer mm. om någonting är brottsligt eller inte. Mm. Så man, man är aldrig befriad från ansvar för att man inte visste hur reglerna ser ut. Det, det fattar jag med. Men jag, ja. jag ville bara sådär, för lyssnarna ja. skicka med, ja. Ja. Det är inte som att man, man kommer att trilla dit och riskera en bot, bara för att man råkar klicka fel en gång. Nej, då, nej, nej. Men, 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 men så är det inte. Men, och jag tror att man kan göra det ganska lätt först. Jag Jag att man ska tänka på så här, att, att, var är jag någonstans? Vad håller jag på att klicka på här? Jag, jag klickar på en marknad. Ja. Hur sätts kursen, hur sätts priset? Jo, där köpare och säljare möts. Och eh, Då kan väl inte jag själv bestämma kursen? Då blir det ju fel. Då är jag ju inte på marknad. Jag är på marknaden, marknad, köpare, säljare träffas. Då får inte jag själv bestämma kursen. Har man det tänket, då går man rätt. så att ja. säga, va? Mm. Ja. Och I många fall så är det ju, köper man aktier för syftet att långsiktigt spara i dem, man köper ja. och behåller. Eh, sen får man givetvis sälja också, så där, men är man ganska långsiktig, ganska lugn och metodisk mm. i sitt förfarande, då är man ju väldigt säker. Det är ju det här ja. när man börjar gå ner på att handla enordrar, Mm. och försöker lägga högre eller lägre kurser, för att se om senaste avslut kan röra sig. Mm. Det är då vi börjar prata manipulation. Och Det är det som är kärnan, alltså. Ja. Försök inte påverka Nej. kursen. Nej. Försök aldrig att påverka kursen. Och du behöver inte heller vara så aggressiv. Nej. Mm. Men, och visst är det okej okay att lägga en order och sen dra tillbaka den? Alltså Det är ju också ja, helt okej. Okay. Ja. Ja. Men även där då går det ju att manipulera genom att lägga Mm. Flera köpordrar, mm. flera säljordrar, mm. avvikande priser, mm. det där brukar väl kallas för layering ja, det. eller, eller ja, spoofing. Är... därför att du, ja. vad, vad du egentligen gör när du lägger massa ordrar, då indikerar du då ett köpintresse ja. eller ett säljintresse. Plötsligt mm. drar du tillbaka det, då försvinner ju plötsligt det och då har du ju gett en vilseledande signal om det inte var så att du verkligen hade en avsikt att fullfölja och köpa. Ja. Och det är, säga, är många case som vi ja, har. Mm. Vi brukar ju säga att, att allt agerande ska ha ett kommersiellt syfte. Ja. Så, att, så att om du lägger ordar då ska du vilja köpa till det priset. Mm. Ja. Då ska du inte dra tillbaka de här köpordarna när, när du börjar närma sig, när du kanske kan få avslut. För då har du inte syfte att köpa. Då lägger du bara kanske för, för att ge sken av stort köptryck och så vidare. Och likadant, då köper du en aktie för 5 kronor och betalar courtage 50 kronor. Ja, då har du nog inte ett kommersiellt syfte. Du köper inte den aktien som en investering. Du, vill inte, du försöker inte tjäna pengar på den där aktieaffären. Du gör det av, av, förmodligen för att eh, påverka priset. Ja, I det fallet ja. då skulle det kunna vara bara för att få ett avslut på någon viss nivå, antar jag? Eller? Ja, Så det här skulle kunna ja. vara en ganska illikvid aktie. Ja. Det kanske inte varit ett ja. avslut på en vecka. Ja. Och Sen skulle man kunna lägga en köp eller en aktie på sälj ja. bara för att få ett avslut. Skulle ja. det också kunna vara... Att manipulera kurser. Ja, det skulle kunna vara. Men Sen krävs det också att man faktiskt lyckas i någon mån någon förändra prisbilden. Mm. Så att, så att, och normalt sett så, så innebär det att man påverkar priset. Man kan ju tänka sig att man påverkar omsättningen också. Eller kanske Har det inte skett ett avslut på en vecka, Då kanske det är bra om det sker. ett avslut Oftast är det två moment. Dels ska man agera utan kommersiellt syfte och dels ska det där också få något slags genomslagskraft i handen. Det ska påverka handeln. Mm. Om du gör en enpetare i Ericsson eller, eller H&M då, verkligen... då kommer inte det påverka, för att du kan inte mm. påverka kursen, förmodligen. Och då, och även om du skulle göra det, höja kursen en kvarts procent, så kommer det här avslutet vara överspelat direkt, eftersom det är så stor likviditet. Ja. Så man kan säga att det är syftet och kraften i din åtgärd, det vill säga att du får inte ha syftet att påverka kursen eller volymen. Mm. Och eh, gör du det ändå, så får din åtgärd inte vara för kraftfull, mm. eh, så att det blir för mycket påverkan på det hela. Ja. Eh, då är vi ute på en gråzon. Eller så... då är det inte bra. Nej, då är vi på fel sida av rättsnöret. Nej, men än, än en gång, ha, ha då med sig i kommersiellt syfte mm. med min transaktion. Jag vill köpa det här för att jag vill äga bolaget, spara i den här mm. aktien på lång mm. sikt. Eller jag vill sälja den på kort sikt, ja, eller vad det nu må ja. Men ett kommersiellt syfte. Ja, för jag tycker inte att aktien ja. är prisvärd längre. Mm. sen kan man ju tänka sig undantagsfall. Du kanske vill gå på en bolagsstämma och tänka att Nej, men då måste jag ha en aktie. Jag vill höra på den här diskussionen om, om den här policyfrågan. här gruvbolaget, hur de hanterar tillståndet och kommunikationen med rennäringen. Eller vad det var. kanske ja. köper en aktie. Och det är helt i sin ordning. Då har du ett, ändå ett godtagbart syfte. Ja. Men, men, eller du har ja. 999 ja. aktier och vill ha 1000. Eh, en del av oss är ju så fyrkantiga. Ja, – Och då ja. köper du en ja. aktie. – ja. Det är okej okay också. Ja, – Ja, det, det är okej. Okay. Ja. Utan, utan vi tittar ju också ja. lite, lite grann på handelsmönstret, systematik och så vidare. Jag kan faktiskt hålla med tidigare. det är rätt trevligt att ha jämna... – Ja, jag också så, Jag, jag är fyrkantig. <laughs> – ja, men du, du kanske är rund Men du ja, kanske är rund. Nej, men, äh, så här, en väldigt central del i det här, jag tänkte vi skulle inleda med det där, men, men nu kommer vi in på det. nu eh, Regelverket MAR. Mm. Den är ju eh, För oss som jobbar inom branschen är, är den ganska eh, central. central liksom, mm. vi, vi kommer i kontakt med den hela tiden. Det är ett väldigt eh, stort regelverk. Jag kan mm. inte säga att jag kan det in och utan till mm. men jag förstår kontentan av det i ganska stor utsträckning. Mm. Men, men, har ni möjlighet att bara förklara lite övergripande för lyssnarna? Vad är MAR mm. och på vilket sätt rör det mig som intressent på börser och liksom aktiesparare? Ja, det är då ett regelverk från EU, en, en förordning som gäller som svensk lag. till att börja med. Och den berör ju centrala delar på börsmarknaden. Ja. Och dels det är det reglerna om marknadsmanövration, som vi pratar om, Så regla, reglerna om insiderbrott och Sen är det också huvudreglerna kring hur noterade bolag ska informera marknaden. Att man ska släppa insatt information så fort som möjligt, till exempel. Och att insynspersoner ska rapportera till Finansinspektionen då i de olika länderna. Så att den sätter liksom huvudreglerna för börsmarknaden, för att börsmarknaden ska fungera på, på mm. effektivt och att investerarna ska känna sig trygga, helt enkelt. Ja. Kan man säga. Och Det är också huvudsyftet med MAR, det, det är att försvara själva marknaden. Mm. Sen är det, det är bra att man försvarar enskilda individer också, att man inte, man inte säljer till någon som har positiv inside information till exempel. Men huvudsyftet är att marknaden ska vara transparent, effektiv, och man ska ha förtroende för marknaden. Mm. Så kan man väl mm. säga. Jag ska bara lägga till, alldeles riktigt, som Jonas säger. Men, men att, att, att MAR kom till, det var ju också för att man skulle harmoniera. Att det ska vara gemensamma regelverk i Europa. Och det är ganska intressant faktiskt att läsa MAR inledningsvis, därför att där får man få fram syftet. Och vad man egentligen säger det, att, att marknaden, en väl fungerande marknad, det inte är för mycket fusk. Det är oerhört stor betydelse för tillväxten i samhället, för samhällsekonomin. För annars, om inte marknaden fungerar, ja då får jo ju inte företagen riskvilligt kapital och kan anställa människor som sen betalar skatt och så vidare. Va? Ja. Och det är där vi har vårt sparande och allting. Så, va? Ja. Så det är väldigt viktig marknad att Det är en otroligt eh, central del i, mm. i det allmänna livet på många sätt i och med att det är pensionssparande ja kopplat. Eh, ja. ja, ja, det slår ju direkt. Ja, så att säga. Mycket arbets, eh, Många av mm. de anställda är ju anställda via börsbolag. Eh, det är ju det är där de flesta stora storbolagen Ja finns. visst ja. och, och, och my, mycket ja. av börsutvecklingen det beror ju på hur hög likviditet, hur stor handel är och Skulle man bara till exempel ta bort den 5 av likviditeten på marknaden för att en del vågar inte handla på vissa listor för att man är rädd... Man, man vågar inte lita på kurser och volymer. 5 alltså det slår ju direkt mot kurserna. Va? Ja. Mm. Ja, men så, eh, regelverket till för att skydda och se till att marknaden fungerar. Mm, Troende för börsen. Ja, det har varit centralt sedan man startade en aktiehandel. Ja. Uh, det enda sättet jag vågar långsiktigt spara om jag mm. tror att det här funkar. Jag kan Tillit. köpa mina aktier, jag vet att de är värda någonting och jag kan sälja dem igen. Mm. Mm. Exakt. Ja. Uh, men där definieras ju också då lite det här vi pratar om, marknadsmanipulation. Just uh, vi ska gå igenom lite mer mm. uh, exempel på det. och Sen finns det även då ganska mycket som styr hur uh, börsnoterade bolag ska fungera. Uh, vilken det, det är ju ingen äh, krav på kvartalsrapportering, men det är väl krav på halvårsrapportering i alla fall? Eller ja, just det. Och det är egentligen inte i MAR, då då, men det tillhör Nej. ju börsregelverket. Så, att säga. Så, så det är ju ett krav för, för börsnoterade bolag att ja. de ska rapportera minst äh, halvårsvis. Det stämmer. Och sen är det ju även då, när ny information dyker upp, så ja. behöver ett bolag skicka pressmeddelanden. Mm. Just det. Det kan man ju ofta se att vissa pressmeddelanden är taggade med att det här är ett mar eller mar mar och I vissa är fall är de inte det. Just det. Uh, jag vet inte om ni är experter på varför det kan vara så. men Ja, men det är, Då har ju bolaget ja. bedömt att det här är information som marknaden gärna vill ha men som ändå inte är information av någon anledning. Och oftast är det att man inte tycker att det är väsentligt kurspåverkande. Då är det mar ja, precis. För någonstans kan man väl ändå säga att ett bolag äger ju rätten att skicka pressmeddelanden. Ett bolag kan ju Just skicka that. pressmeddelanden om att i, idag gick vi till jobbet. Liksom, sådär. Mm. Men, men det ger ju inte så mycket, och marknaden yeah. kommer ju ganska snabbt tröttna och tappa förtroendet. Marknadsplatsen kommer säkert ha någonting att säga om ett sånt pressmeddelande. Men vissa saker måste du ju då skicka ut, Just uh, Och även om de då inte är insiderinformation. Det är då det blir marstämplat? Ja, exakt. Nej, men då, det är ju lite krångligt, för att då ja. är man inne faktiskt i börsernas regelverk. Okay. Om, om du ja. gör en, de hänger om ihop. Du, ja, de, ha ha hänger, över de hänger ihop. Men för i börsernas noteringsavtal så finns det ett antal regler som du måste följa. Du måste informera om specifika händelser oavsett om de är information eller inte. Om du byter en VD till exempel. Även om det är en icke-händelse i ett bolag, om det nu skulle vara så, så måste du informera enligt börsens regler. Då brukar man kalla det där för regulatorisk information, som täcker både MAR och börsernas regelverk. Det är lite mer komplext. Det, det regleras inte i MAR. För MAR tar bara sikte på insiderinformationer när det gäller noterade bolag. Okay. Hur de ska hantera den, att man ska, den ska släppas så fort som möjligt. Och under vissa förutsättningar får man skjuta upp det offentliggörandet. Då. Det, ja. Det låter som att vi, mm. vi kanske inte kan hitta en, en supertydlig definition men det jag ville komma ja. till var att det finns ju en risk där för bolagen, om de inte agerar rätt eller felstämplar det där, till och med, så kan ju det medföra vissa sanktioner. Absolut. Eh, och Det är ju än en gång då för att skydda marknaden och för upprätthålla förtroendet. Absolut. Eh, det berör ju inte det vara de som är vanliga sparare, utan det är bolagen som får ta de där sanktionerna. Men mm. jag får ändå... Från tid till annan, när jag pratar med en del bolagsrepresentanter, att de själva tycker att det där är ganska snårigt, och att det är lite svårt att veta. Mm. När är det här okay. MAR när är det inte har Vad händer om vi stämplar det har ja. men det visar sig inte vara det, eller tvärtom? Ja. Mm. Nej, men det där är ju jättesvårt. Dels har man den här frågan, om man ska bedöma om det är väsentligt kurspåverkande, och ja. det kan vara svårt att uppskatta och bedöma, hur kommer marknaden reagera på informationen? Men inte nog med det, det är också så att informationen behöver inte vara klar och färdig. Avtalet behöver inte vara påskrivet och, och, och så säga, forskningsresultatet kanske inte är klart. vd kanske inte är klart. Utan det, så fort det finns en viss sannolikhet för att en händelse kommer in, inträffa, så blir det information. och Det där är nog den stora frågan. När är det tillräckligt sannolikt att den här händelsen kommer inträffa? Mm. och Det där brottas ja. många noterade bolag med. Och där är ju viktigt, alltså Det är viktigt för marknaden att man får en korrekt information och att alla får informationen samtidigt. och Där är det viktigt med, för bolagen, tror jag, liksom att man inte det blir någon slantrian eller att man försöker ha förståelse osäkerhetsmarginal, utan varje händelse så bedömer man eh, för sig mm. utifrån det regelverk eh, som finns. Då. Och, och någonstans, Det jag ville komma till var, eh, för oss investerare, vi som läser de här pressmeddelandena, eh, många av de här som lyssnar på podden, sunt förnuft. Eh, Läs själv och tolka informationen. Gör själv en bedömning. vad kan det här ha för påverkan på pris och kurs och kurs investeringen helt Fram, framöver. Ja, helt Utgår man ifrån att alltid själv försöka bygga sig en uppfattning om den information man tar till sig, så tror jag att man kommer att komma ganska långt. Yeah. Ja, ja, Absolut. Nej, men det är precis som du säger, att ibland så saknas när det Mari-etiketter och ibland är det tvärtom, så att man måste alltid tänka lite själv. Och en ja. del bolag är inte slarvar med det där och sätter alltid på en mar fast det kanske inte var in. så. Och det kan nästan vara tvärtom ibland också. Sen, sen kan man själv. både som bolag och som, som ja, privatinvesterare, vanliga aktieägare, så kan man ju också titta bakåt. En, en liknande nyhet som bolaget gav ut för ett halvår sedan, vad fick det för effekt på marknaden? Ja. Vilken rörelse fick det? Sen ska man ju alltid komma ihåg att, att, att börsläget förändrar sig. Just nu så har vi kanske en ganska galen marknad där, där så fort man skriver någonting så att säga, om något bolag, så sticker kursen. Så att säga, va? Ja. Men annars så kan man jämföra med tidigare nyheter. Och, och än en gång, bygga sig själv en egen uppfattning. Just det. Ja, för, för nu... Du se... Det är ju lite intressant att du har ordet galen. Mm. <laughs> galen. Jag förstår kanske vad du syftar till. Att Det, mm. är, det, liksom, det går upp, och allting är, ganska, det är hög riskvilja. Mm. Det är kanske är så man lite snällare kan använda ordet. Mm. Men det hänger lite ihop med det här som händer på forum. Mm. Eh, liksom Onlineforum, Twitter, aktieforum, diverse så här plattformar där det diskuteras aktier. Eh, Reddit är ju ett stort internationellt forum där vi fjolåret fick se en del amerikanska aktier rusa hundratals procent, Gamestop, mm. AMC, på grund av att man mobiliserade sig. Mm. Man samlades, eh, man diskuterade bolag eller snarare bara skrev köp, det här och så följde alla efter. Mm. Och Det är ju lite galet, eh, helt klart. Men... Eh, hur sker liksom övervakningen av vad som får skrivas? Och skrivas. Finns det någon övervakning? där? Och vad får? Ja, Det börjar ju komma. Tidigare har marknadsplatserna jobbat på det sättet att de, de har letat på forum och andra kanaler ja. på förekommande anledningar. Om man har sett en så liksom undrar man vad är orsaken till det här? Finns det någon pressmeddelande? Nej, Nej. det Finns inte. det uttalanden från bolaget? Nej. det finns inte. Då kanske man gick in på Placeras forum eller på något annat forum och tittade. Men nu har man en, faktiskt från marknadsplatsernas håll börjat jobba lite mera med förebyggande bevakning också. Jag är inte superinsatt i det där, men, men de börjar titta mera på hur, hur ser det ser ut på forum, hur ser det ut på nätet? Uh, finns, finns det tecken på folk som försöker haussa aktier och så vidare? Mm. Så att, så att man, man, man har inkluderat det där mer och mer i den löpande övervakningen. och, och Det kommer säkert utvecklas, för att det är ett väldigt ja. liksom, uh, nutidsfenomen. Men det här du säger, att det håsas aktier, det gör det ju jättemycket. Det, mm. det, det, kan ju man, alltså, det ser man ju flera gånger dagligen, så. att det är väldigt mycket positivt vinklat. I många fall kan det vara re, rent... Uh, uppenbart utskrivet. Mm. Hej, jag själv tycker att du ska köpa den här aktien. Och i många andra fall kan det bara vara så där Hej, här är alla positiva fördelar. Eh, och det är många som kanske skriver, disclaimer, jag äger aktien och gör din egen analys. Mm. Men det finns en naturlig positiv vinkel. Just vilket ja. ändå så där föder en viss mm. tanke hos de som läser och lyssnar. H Hur ställer ni er själva till allt det som händer på de här fordonssidorna? Man, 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 man kan ju säga så att säga, det, det är ju tidens tand och ja. det är ju den tekniska utvecklingen. Det har ju gått ifrån kanske mera seriösa affärstidningar, sidor nu på sociala medier och aktier blir ju breda folklagren. Väldigt många unga som börjar vilja göra det stora klippet och så vidare. Det är det ju tidens stand. Men så att säga, när, när håsandet eller bäsandet eller när man försöker att påverka kursen genom sociala medier när det blir liksom organiserat, när det blir systematiskt och, och när det ger en effekt, så att säga det, att Eh, då är vi ju inne på det klart brottsliga mm. området och eh, då är vi med kan jag säga. Såna utredningar har vi ju, så att säga. Mm. Och det, det, sen får man ju ha lite balans i det där, för att... I mångt och mycket så är det ju positivt ja. att det skapas intresse. att man diskuterar. Och Det är klart att många som är ute på forum, och på hemsidor och, mm. och bloggsidor och så vidare har ett ärligt uppsatt och ett genuint intresse. Men det är just det, när, när man agerar för att påverka... Man, försöker, man, man sprider information som man inte själv tror på utan om man sprider den i syfte att påverka kursen, mm. då är det farligt. Och, och Sen är det inte alltid man lyckas, men om man gör det om man faktiskt lyckas, ja då, är det, då börjar det lukta bränt. Och Det är alldeles riktigt som Jonas säger. Ja. Och I Sverige så har vi ju den här grundlagsfästa yttrandefriheten. så att Du har ju rätt att tycka om en aktie och vad du tycker om si och så. Men när du gör det bara för att påverka kursen, det är då... Då, blir det, det blir, då, då ligger ni där och, precis, och, och ja. lurar i vassen. Ja, det, det, det är då det kan ja, bli brottsligt, ja, men, helt ja. enkelt. Ja, men, jag håller med. Alltså, det ja. är jättepositivt att det är bra att många pratar om aktier. Det här intresset som nu föds, det kommer ju vara många framtida pensioner och sådär, som man lägger grunden för. Ja. Det är jättebra. Men det även är här behöver man ju ha lite sunt förnuft, innan man själv sprider information. Ja. Att se till att vara så saklig som möjligt, mm. att se till att vara så ärlig som möjligt. Eh, och att någonstans även... För, för den duktiga investeraren vill man ju ha både de bäsiga och de haussiga argumenten. Eller Man vill veta de, eh, bullcaset, eh, varför ja. det här ska gå bra, men man vill ju också veta varför det inte skulle kunna gå bra. Man, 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 kan, man skulle faktiskt kunna tänka så här, att, att alla bolag, ja. alla aktier... Det finns möjligheter, det finns risker. Ja. Det finns positiva faktorer det finns negativa faktorer. Men om du läser någonting så att säga, där det bara lyfts fram det, det, det positiva eller det mest det negativa, så att säga, va? det är då du ska vara kritisk. Här är det väldigt möjligt att jag riskerar att bli blåst om jag går in nu. Här är en person som försöker att, eller flera personer som försöker att påverka aktien. Och då, De här personerna vad vet jag om dem? De kanske just har köpt på sig väldigt mycket aktier då, då. Ja. för att själva så att säga, berika sig. Då. Just det. Så var kritisk. Det, det finns kritisk. en grej där, Jan, vi kan lägga till. att Vi får ju ofta frågan, äh, om, om, men äh, det som står här är ju sant. Det är ingenting som, in, som inte är sant. Mm. Det här kan väl inte vara olagligt? Ja, men då kan vi säga, ja, men, men, men det här är ändå kraftigt obalanserat. Ja. Och dessutom har man kanske satt en riktkurs som är, som är fullkomligt orimlig utifrån sina antaganden, och dessutom strider den helt och hållet. mot, mot hur man själv agerat. Uh, och då kan det ändå vara vilseledande information trots att, så att säga, rena mm. faktauppgifter inte är felaktiga. Mm. Så att det är liksom, man får göra en helhetsbedömning ja. av informationen. Är den balanserad? Uh, er, er, er en, ger en ett vilseledande intryck mm. uh, och inte bara stirrar sig blind på, på rena faktapunkter. Så att säga. Vi pratade ju om MAR innan, och, och det framgår ju faktiskt av MAR. att, att Precis som Jonas säger, alltså, det är inte frågan om ett påstående är korrekt eller inte. utan Det är ju, det är ju mer frågan liksom du ägnar åt cherry-picking. Mm. Att du bara liksom, plockar det positiva och förstärker det. Ja, då kan det vara vilseledande. Men tolkar jag det som att det finns sådana här fall? där det har... Ja, men det har ju Jan drivit, två stycken, som vi har domar Eller ett ska du upp med alldeles strax. I hovrätterna, precis. Vi har flera utredningar, där just finns sådana ingredienser. Att det här är felaktiga och tokiga riktkurser, eller det kraftigt obalanserad information. Eller kanske andra håsande inslag, att man skickar skicka med bilder på raketer och på solar och så liksom, <laughs> sådär va? Ja. Som bidrar till, till ett håsande intryck, eh, trots att det kanske inte i alla delar är felaktigt i sak. Liksom. Nej. Men man behöver... ja. så det, det kan vara När ni bakar ja. ihop helheten, att någon, en person, en investerare, har gått ut med de här eh, inläggen på forum, mm. eller Twitter, mm. eller vad må vara. Det, det, det är rätt i sak. Men det är väldigt obalanserat, det är bara de liksom, möjligheterna. Mm. Sen har den uttryckt sig i riktkurs, jag tror ja, att den ska ja. stå i den här, 500 upp eller någonting. Mm. Och Sen har den själv då eller sålt av kanske lite efter att kursen har börjat stiga. Mm. När man har den där helheten, är det då... Och, ni är... och avsikten är att påverka kursen eller, eller volymen. Men det vi nu ser och det man ska vara lite uppmärksam på, och även som privatsparare, det är ju det när man organiserar att det är flera personer som går upp går tillsammans och startar en handel ett, ett fix klockslag. Och Då sticker ju kursen, och handlar man då, när kursen sticker, då riskerar man ju att bli blåst. Då. Just det. Så det var lite kritisk. Ja, så är det. ju. Till lyssnarna, det är ju det, är det största medskicket. Men, men det här med mm. avsikt att påverka kursen... Mm. Min, min, en sak jag skulle vilja utmana är ju att alla inlägg på ett forum har ju avsikten att påverka kursen. Det finns ju ingen anledning att inte skriva på ett forum om du inte tror att den här aktien ska upp. Det är inte som att man ja. bara skriver där och hoppas att man kanske får lite annan bra tips. Mm. Utan jag, jag, ja. Kanske att man vill det, men jag skulle ju ja. nästan vilja påstå att säkert 90% av allting som skrivs på forum är ju för att jag äger den här aktien mm. och äger jag aktien så är det ju för att jag tror att det här bolaget ska mm. utvecklas i favör framöver. Och jag kanske vill vara givmild och dela med mig den idén till andra. Ja, och det är jättebra. Om ja. Det är inget fel med det, för då, då är det, just, det är din, din genuina uppfattning, då, ja, okay. som du delger. Och, och om den är väldigt positiv, ja, då är den det. Men, men den är sann, den är inte vilseledande. Men om, där, om du däremot uh, kör en pampen att du har köpt på dig en massa aktier, och så går du ut och säger att nej, jag har inga aktier sen tidigare, men jag funderar på att köpa, för det här bolaget är jättebra. Ah, okay, Priset ja. kommer att gå upp 500 inom en månad och så skickar du med lite information och gör en liten obalanserad utredning eller analys, och skickar med lite solar och sådana här saker. Och så får du, med, får du upp en kursuppgång på 10 och så helt plötsligt säljer du hela innehavet. Ja, då är det ganska uppenbart att den informationen du spred återspeglade inte din uppfattning, utan du skickade mer ut offentlig informationen, så att säga, för att påverka andra. Du hade en plan ja. innan, ja, du hade en, plan. Hade en brottsplan. Ja. – Ja, men än en, en, en gång. Så det är inte fel att skriva eh, på Aktieforum, det är inte fel att ha en positiv syn och dela den, så länge Nej. man också genuint agerar därefter. Mm. Att du också äger aktien över tiden och, och att du inte flyttar ditt budskap och agerar på ett helt annat sätt på baksidan i, i din egen aktiebok. – Och din avsikt är ja. inte att direkt påverka kursen. – Just det. Nu har vi pratat aktier, mm. men sen har vi alla det här det fenomenet kryptovalutor. Eh, och där är det ju bara raketer, och solar och eh, allt möjligt. Eh, hur, hur, liksom, hur, hur, känner ni, hur ställer ni er till kryptovalutor? Ja, För min del måste jag känna att jag är inte jätteinsatt. Och, och det, det ligger i, faktiskt inte på vårt bord. Jag, möjligen är väl myndigheterna lite efter på det området. Mm. – Vad säger du, Jan? Jag, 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 jag kan egentligen inte uttala mig, men vi jobbar ju inte med... Nej, men jag kan ju bara säga min personliga uppfattning, så är jag ju personligen lite skeptisk till det ja. faktiskt. Ja. Nej, men, eh, Jag tror inte riktigt vitsen med det hela. Mm. Men det måste ändå finnas någon ja. på EBM som jobbar med och liksom övervakar för där sker det ju ganska mycket just nu. Mm. Eh, och det är ju en extremt oreglerad marknad och eh, mm. det finns väldigt kraftiga åsikter mm. i båda riktningar. Och, och, och det, och det brottet, ja. det går nog under bedrägeri, ah, okay. Ja, det och Där kommer säkert tiden att avgöra en del. Mm. Ja, ja, men det, det finns det. väl ett, ett hårt tryck på att man ska börja reglera det där och titta ja. på, på hur det fungerar och, och så. Ja. så att det, det, det kan man nog uh, se framför sig inom några år, att det finns en, någon slags övervakning, organiserad och ett regelverk. Det skulle jag gissa. Ja, och än en gång, så spara det. Sunt förnuft. Uh, inte bara lita blint på någon har skrivit 14 ja. emojis, ja, just det. Ja. Utan tänk efter själv. Mm. Uh, Bra. Jag tror att så här, vi har ju gått igenom en hel del av de manipulationer som finns. Du kan manipulera kursen genom handel. Mm. Antingen justera orderboken och lägga flera order eller dra bort mm. ordrar. Man kan lägga igen petare för att försöka justera kursen. Mm. Eller man kan ju manipulera handeln genom information, informationsspridning. Det det med med forum. Eller båda två. Eller ja. båda ja. En ja. kombination. Då. Mm. Ja. Och det var egentligen det jag ville komma till. Vad... De vanligaste fallen som ni har hanterat och som ni också nu har, mm. vad, vad har det varit? Eh, har det varit genom handel, eller har det varit genom information? Eller är det båda? Mm. Nej, det är vanligare med, med handel, okay. än, än så länge. Sen har vi kommit mer och mer på senare år med information, mm. men det är klart att eh, historiskt sett så har vi haft eh, mest case som har handlat om handel. Och, det är lite lättare att ja, utreda. Ja, och främ, ja. främst mm. har det ju faktiskt varit enpetare. Eh, Mm. Ja, men då har det ju varit ganska stora, stort antal under längre tid. Då, då kan de hamna hos oss. Är det tre tillfällen på en vecka, då är det Finansinspektionen. Men är det 100 tillfällen på en, en månad, ja, då blir det ett brott. Ja. Och vad, vad finns det för följdkonsekvenser av det här? Vad får man för dom? Fängelse? Nej. Men det, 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 tyvärr är det ju så med, med finansmarknadsbrott och insiderbrott att domstolarna är ganska ovilliga att döma till fängelse. Ja. så det Har vi väl, har vi haft någon fängelsedom i manipulation? Där? Nej, det, det ja. har vi inte haft. Men, men, men det finns ju på straffskalan, ja. och grov manipulation. Det all, allvarligaste brottet det är ju ända upp till sex år i straffskalan. Ja. Så att, men gör man sig skyldig till en manipulation och är den avancerad och är en ordentlig marknadspåverkan så kan man absolut inte utesluta fängelsestraff. Det kan bli. Alltså. Ja. Men i många fall har det varit böter. dom ja, och böter. Vi, ja. vi, vi och, ja, okay. mm. och dom funkar ju så, då får man en prövotid på två år. Och Gör man sig skyldig till ett nytt brott, då, eh, då kan det så att säga, påverka den här domen och då kan man i värsta fall som man döms till ett allvarligare påföljd. Okay. Mm. Eh, ni som jobbar med det här, är det vanligtvis liksom enskilda personer eller kanske personer i två, tre stycken tillsammans? Sådär? Mm. Eller är det Organiserade ligor? Ja, det, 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 det är ju traditionellt sett, så är det ju enstaka personer. Men vad har vi faktiskt ser nu, att nu mm. kommer en organiserad brottslighet mer och mer. Och det är framför allt när det gäller informationsspridning då, mm. eh, på sociala medier. Där vi ser att det blir organiserat och det kan man ju själv eh, förstå. Jag menar, vi har ju en eh, Facebookgrupp eh, i Sverige på 140 000 medlemmar. Ja. Och då kan man ju bara tänka sig att om det bara några hundra går ihop där och bestämmer sig för att satsa på en aktie, och köpa vid och slag. vilken effekt det kommer få. Ja. Mm. ja och Det är pengar det handlar om, och det kan locka fram girighet och diverse ja. drivkrafter i människor. Så att, nej men absolut. Hur, hur, hur svårt är det med svensk lagstiftning att liksom bedriva det här mot de skyldiga? Det finns ju mycket mörkertal. Och det är det så, så här, vad jag försöker komma till, nu blottar jag min ja. juridiska okunskap här, mm. men om jag, om jag får uttrycka det så här, det känns som att det döms ganska få insiderbrott. Mm. Det är ja, ju jättesvårt ja, att döma mm. insiderbrott, för det är så här, ja. du kan ju alltid hävda ja. att nu jag inte satt på den där informationen, eller sådär. Är det svårt med den här lagstiftningen? Ja, alltså Det är egentligen inte lagstiftningen det är fel på. Det, det, det ligger lite i brottets natur. att Det, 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 är, det svårt. är svårt att bevisa. Ja. Dels ska du bevisa att det är insiderinformation, och det kan vara ganska krångligt. i sig och, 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 så. Ja. och, och Sen ska det ju bevisa att, att, att den som har handlat har fått den här informationen. Och det, det kan också vara svårt för folk som är... är Ja, slipade och, och äh, de förstår ju att de måste sopa undan spåren efter sig. och så vidare. Och, och sen, även om det finns spår så kan man, kan man försöka komma runt det där på olika sätt, och med, med, med efterhandsförklaringar och abort, abort, bortförklaringar. Okay. Det, det är svårt med insiderbrotten, äh, faktiskt. Äh, sen är det ju det är också en fråga om och metodik och i någon mån kompetens också hos oss, får vi lov att säga. Det, det. Min, vår uppfattning, i alla fall min, är det, det att ska man jobba med insiderbrott, då måste man kunna kunna marknaden, infrastrukturen mm. och veta hur handling går till och så vidare. Och där har, har det nog kanske brustit lite historiskt faktiskt hos EBM. Jo, men det är ju en kunskapsfråga ja. och sen är det naturligtvis ja. också en resursfråga. Det är ju det, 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 det. Och det, är, det är ju även på manipulationssidan och speciellt när det gäller med sociala medier och pump and dump, därför att det kräver väldigt stora resurser. Det är mycket detektivarbete och grävarbete, så att det är mångt och mycket är en resursfråga, men också en kunskapsfråga. Och sen också vårt samarbete då med marknadsplatser, och banker och Finansinspektionen, som blir ju bättre och bättre i alla fall. Och det är ju väldigt viktigt, för att vi sitter ju i någon mån i knät på, på bank, alltså anmälarna, på framförallt marknadsplatserna och bankerna. För får vi inte in en bra anmälningar, då har vi inte så mycket att jobba med. Vi, vi kan ju läsa i finanspress och, och misstänka mm. att det har skett något, eller och kanske öppna, och så gör en, vi öppna, ju bara, öppna en egen att utredning. Att men, med, ja. och Det händer ja. kanske fem gånger om året, men vi men, men är mm. väldigt beroende på att, av att marknadsplatserna gör ett bra jobb. Men sen är ju Vi risken... och skrapar igenom igenom aktiehandel Nej, vi övervakar inte marknaden, utan vi, vi följer mediaflödet och så vidare. Finansinspektionen ja. har, har, ju, har, ju en, har ju en viss eh, övervakning. Ja. Ja, okay. Men samtidigt är det viktigt att det inte blir för stor obalans, för att nu växer ju marknaden. Ja. med 140 nya bolag som noteras på marknaden då. Eh, och fler och fler kommer in på marknaden. Ja. Eh, och Då är det naturligtvis viktigt att resurserna för marknadsövervakning och, och bekämpningen av aktiefusk att, eh, de också hänger med. Ja. Eh, är bra att ni har skrivit en bok mm. som just heter Aktiefusk mm. där ni går igenom de här vanligaste exemplen. Ni, mm. Det är ju en väldigt... Eh, den är lite facklitterärt skriven, ja, det är det även för mig ja. som ganska... Jag kanske inte är den ja. skarpaste kniven i lådan, men, men jag har ganska bra koll. på Det här. Men, men det var, det var är en väldigt detaljerad ja. bok, en väldigt fakta, ja. liksom detaljerad ja. men bra, eh, mm. Ni ger exempel på mm. när man kan vara på rätt sida av lagsnöret och när man mm. är på ja. fel sida. Ja. Ja, den, den är möjligen lite tunglös och, och faktaspäckad, men, men när vi pratar om det... Här lite grann att, och försöka dra den här gränsen hitta de här principerna, det är så, det är så komplext och faktiskt så svårt. Så att det går inte att fuska. Man måste skriva på ett rätt... Man måste gå på med... djupet för att komma fram till något svar. Det är ju därför vi också har jobbat med mycket rättsfall, som visar. så att läsaren själv kan ta reda på hur domstolen resonerat och så vidare. Ja. Jag uppskattade läsningen. Det märks att ni är båda otroligt kunniga på området. Både har en förståelse för finansmarknaden, mm. men också de juridiska aspekterna. Mm. I många fall kan jag uppleva att antingen kan man vara duktig på det ena eller det andra. Mm, mm. Men, eh, men jag tycker att ni, ni förmedlar en bra mix. För mig som inte är juridiskt kunnig överhuvudtaget, mm. får jag ändå en ganska bra förståelse för vad är de här ledstjärnorna ja. man kan ha. Mm. Och det har ju det vi har pratat om här. Jo, eh, sunt förnuft, ja. det, det är ju ledstjärnan i livet i största ja. allmänhet, inte bara på finansmarknaden, <laughs> men framförallt på finansmarknaden. Ja. Och sen då, ja. för att vara på rätt sida lag lagsnöret, eh, eh, inte ha avsikten uppsåten att försöka manipulera. Nej. Det är inte mycket svårare än så. Nej. Utan se till att äga aktier, för att du vill äga bolaget, Precis. du vill spara Just det. i det här. Precis. Diskutera, upplys mm. och informera andra människor, ja. men gör det med syftet av att du vill sprida information och kunskap. Just det. Exakt. Inte att du vill hålla på och manipulera kursen. Just det, exakt. Ja, exakt. Det, är bara, Just. det är ganska lätt egentligen. Ja, egentligen är det ju faktiskt ja. det. Mm. Jan Jonas, stort tack för att ni kom hit. Tack för att ni har skrivit den här boken. Den heter ju då Aktiefusk. Var går gränsen? Mm. Den, den finns ju att köpa där man köper ja, böcker. Exakt. Man måste ja. visa boken. Ja, ja, ja för er som <laughs> lyssnar. Eller tittar, menar jag. Ni som lyssnar ni får ju höra då att den <laughs> ja, heter Aktiefusk. Ja. Men än en gång, stort tack för att ni kom hit till podden. Ja, tack tack så Och till er som har lyssnat, eh, hoppas att ni har fått med er bra, matnyttig kunskap om hur ni håller er på rätt sida lagsnöret. Det vet jag att ni gör. Så att det, var ingen, det var mest bara upplysande för er. Men ni vet att vi ses och hörs igen nästa vecka.